Da har vi en slapp dag. Vi bara ska longera lite lätt med ekobandet. Nu har jag en 15 meters lina. Det är det smartaste. Ju bättre ni blir på att longera, eller ju mer er häst förstår er, så kan man ha den på större volt, och då slipper man ju det här böjda spår som sliter, utan då blir det ju bara som en promenad med väldigt lite svängar. Så det är väldigt bra att öva på. Ju större volt ju bättre. Men det får inte bli en dragkamp, så att nu är det många hästar går ju ut för att ja, de bara drar och drar och du drar, utan du måste ju kunna gå så här slappigt, annars så är longering aldrig bra. Utan det ska ju kunna vara så här. Så det här blir vår, vi har tränat rätt hårt i veckan, så fick en liten sån här idag.